Min följande patient, Kurre här, har lite stirriga ögon eftersom han har kodat hela natten. Och jag ska ge honom några tips nu på hur han kan lugna ner sina ögon helt enkelt. Tips nummer ett är förstås att du sätter på ett par solbrillor och sådär. Så får ögonen vila lite. Kolla! Tips nummer två. Sätt någonting svalt på ögonen. Du behöver inte vara rädd. Syster AK är snäll, det vet du. Så, skinka på ögonen för Kurres del, för han gillar skinka. Kurre tycker det är så skönt att ha skinka på ögonen så att han somnar. Mitt sista tips är, jag behöver en statist ett ögonblick. Jag hittar en passlig statist. Ronaldo ville vara med igen. Det är helt enkelt så här att du har ögongymnastik med någon som du lite gillar, så att du tittar på den så här. Och så kan du blinka. Titta så glad han blev. Och blinka med andra öga. Eller bara helt enkelt med båda. Vill du också ha skinka på ögonen, Ronaldo? Nej, jag har ingen gurka. Du får nöja dig med skinka. Sådär. Man bestämmer ju själv då hur länge man vill ha skinkorna på ögonen. Och just nu så sa Ronaldo åt mig att han är som fin, han vill inte ha dem mera. Så jag ska hjälpa honom att ta bort skinkorna. Ja. The other one as well. Det här var mina tips på hur du får piggare ögon efter allt kodande.